Tja, Christian Pukatjenga. Idag ska jag snacka lite om Sony Ericssons senaste Xperia-telefon, Sony Ericsson X8. Ja, det är lite av en lillebror till X10-an, något större än X10 Mini. Och det märks rätt tydligt att ja, Sony Ericsson vill ha hela segmentet där. Detta är ju instegsmodellen om man säger så. Den ligger på runt strax under 2000 kronor. Så det är riktigt bra pris på den. I telefonen hittar vi Android. Så det är samma som på X10. Kollar vi på hårdvaran så har vi en 3 megapixels kamera. Så ja, det är ju kanske de här grejerna de har skalat ner lite på just bara för att kunna kompensera med det riktigt schyssta priset då. Samma gäller batteriluckan. Den känns lite plastig tycker jag. Och rätt så glatt. Jag hade gärna sett att det har varit någon typ av gummibeläggning på den. Just på för att det skulle kännas lite... Och den är, ja, känns lite schysstare. Men när vi ändå snackar om skalen här så följer det med lite olika skal. Jag tänkte, nu är det som så att jag vet inte hur det kommer paketeras här. Jag antar att vissa färger kommer vara låsta till tre och liknande. Men bara för att visa de olika skalen så slänger vi fram de här. Ja, så här ser de ut. Jag vet inte riktigt varför de bara har målat halva skalet, kanske till färgen slutar eller så är det någon på Sony Ericsson som har tyckt till och tycker det är coolt. Men i alla fall, ja, man har lite olika att välja på där och det kan vara fräckt. I telefonen då så är det som sagt Android och här finns ju allting. Du har mail, du har Facebook och YouTube och hela biten. Det som jag tycker är riktigt schysst på denna telefonen jämfört med många andra ja, i det här billigare segmentet, det är just att touchskärmen är riktigt bra. Den svarar snabbt och hanteras på ett perfekt sätt, precis som på om du har testat X10 eller X10 Mini. Så fundera på att köpa din första touchmobil eller din första Android ja, eller bara en schysst mobil för de pengarna så kan jag varmt rekommendera denna modellen. Ja, vad det gäller innehållet för övrigt så är det bara att gå in på vår hemsida så har vi alla specifikationer där. Så slipper jag försöka memorera allihopa eller riskera att säga fel. Men som sagt, en jättebra instegsmobil för Android-världen.